Våra vänner med Jakob Hellman. Radio Gotland har haft de två första timmarna av sin första spännande sändning enbart på 100,2 i helt egen kanal. I Västervik, från Västervik ringer man och säger att man hör Radio Gotland alldeles utmärkt. En lyssnare som rapporteras: förut hördes vi som en syförening bland andra sändare, men nu hörs vi klart och tydligt även på fastlandet. Jag tackar alla som har ringt, för våra telefoner har gått varma den här morgonen. Tack alla ni som har skickat telegram, ni som har besökt oss på ett eller annat sätt direkt här i studion eller som har bara ringt eller hört av er. Det här är en spännande dag i Radio Gotlands historia. Men frånsett det så fortsätter våra sändningar precis som vanligt. Nu har klockan blivit 8 och det blir nyheter. God morgon, här är Gotlands nytt. Miljöavgifter införs. Och igår sakades ett nytt oljeborrhål ut i Rute. Och Visby AIK väldigt nära att bli svenska mästare. Vädret under morgonen har det varit disigt, men framåt dagen så blir det möjligheter till sol och upp till 13 grader. Redan i år kommer de första miljöavgifterna att införas i Sverige. Från och med den 1 december ska företagen få betala för sina utsläpp av klor- och svavelhaltig olja. Avgiften för olja kommer också att tas ut för villaägare och hyresgäster. Det föreslår miljöavgiftsutredningen som lämnade sitt förslag igår. Miljöavgiften för svavelolja föreslås bli 30 kronor per kilo och för organisk klor 50 kronor per kilo. Komvux kommer i höst att starta en turistservicelinje. Kursen blir på ett år med både teoretisk och praktisk utbildning. Lärarna kommer att vara specialutbildade och utbildningen kommer att ligga strax under högskolenivå. De som söker in ska ha gymnasiekompetens och ha läst engelska och tyska. Oljeborrandet på land har kanske kommit lite i skymundan i samband med den senaste tidens oljefynd i Östersjön. Men enligt Conny Strindberg på Gotlands olja är onshore, det vill säga utvinning på land, den stabila delen av bolaget. Ja, vi har ett ganska stort treårsprogram som kommer att omfatta en investering på totalt 20 miljoner kronor. Och för det kommer vi att borra ungefär 120-125 borrhål och ett seismiskt program också. I år planerar Gotlands olja att borra 25 nya hål. Bolaget hoppas mycket på fälten i Rute och Hangre. Och i sommar ska 2-3 personer nyanställas för att klara av de nya borrningarna. Dessutom ska Gotlandsolja så småningom sköta borrningarna till havs vid Klintsbank öster om norra Gotland. Ja, vi har kompetensen för att sköta även en borrning till havs. Men det kommer naturligtvis att kräva också en del nyanställningar just under perioderna när man borrar. Men det kommer då att ske genom att man projektanställer personal, experter. Borrningar till havs är ju ett kontroversiellt ämne och det är flera här på Gotland som redan har protesterat mot det. Vad säger du om riskerna att borra till havs? Ja, jämfört med vad? Jämfört med att transportera olja i stora fartyg så är det ju väsentligt lägre risker att borra. Och speciellt som för Sverige, att ha kontrollen över det, både borrning, transporter och allt, det måste vara en fördel. Nej, miljöriskerna verkar inte Conny Strindberg vara särskilt orolig för. Värre är det med de ekonomiska riskerna vid havsborrning. Den 24 april börjar aktieteckningen på 75 miljoner kronor i Grauten Oil, det bolag som nyligen tog över Gotlands olja. Ja, alltså aktieägarna i Grauten Oil tar en risk när de investerar i det här prospektet. Det är ju alltid en risk i oljeborrning och till havs är risken betydligt större än den är på land. Så att en risk är det, helt klart. Det sa Conny Strindberg som är verkställande direktör i Gotlands olja. Reporter Cici Billgren. Spridande av rötslam på åkerjord ger bara små effekter på markens innehåll av tungmetaller. Det menar Peter Nilsson, forskare i Lund, som deltagit i ett försök med slamspridning i Skåne sedan 1981. Metallhalten varierar mer mellan olika platser än mellan jordar med och utan slamspridning i samma område, visar försöken i Skåne. Allt fler äldre människor vårdas idag hemma.
Men de kan ändå tvingas in på institution om deras hem inte uppfyller kraven på en god fysisk och psykisk arbetsmiljö. Vårdtagarens hem blir en arbetsplats för bland annat hemvårdsbiträden. Och yrkesinspektionen får allt fler ärenden där personalen fått problem av dålig arbetsmiljö i vårdtagarnas hem. Ingen lokal radiostation bör ha mindre än 40 anställda. Det föreslår Centern i en motion. Idag har Radio Gotland 20 heltidstjänster. Och även Folkpartiet vill ha en förstärkning av lokalradion. Det blev en mycket dramatisk och avgörande match om SM-guldet i dambasket i Arvika igår. Arvika vann med 55 mot 54 och blev därmed svenska mästare. Tittar vi på tidningarnas ledar- och debattsidor idag. Både Gotlänningen och Gotlands Allehanda skriver idag om Gotlands idrottsförbund, som ikväll har årsmöte och ska välja ny ordförande. Det är Lars Hammarström, folkpartistisk ledamot i fritidsnämnden, som är föreslagen som ny ordförande. Och det är en omöjlighet, anser Göran Mattsson i Gotlands Allehanda. Han hoppas på att Hammarström avsäger sig sitt ledamotskap i fritidsnämnden för att satsa helhjärtat på idrottsförbundet. Gotlänningen däremot hoppas att det ska vara en tillgång att han blir både ordförande i idrottsförbundet och ledamot av fritidsnämnden, eftersom han då har ett gyllene tillfälle att visa om att han bryr sig om både idrotten och andra aktiviteter genom att arbeta för att bidragen till barnverksamhet bibehålls. Gotlands Folkblad tar idag upp barnomsorgen. Köerna till den gotländska barnomsorgen har vuxit kraftigt under de senaste månaderna. Och den kan bara byggas bort. Men det finns oroande signaler om att de borgerliga partierna hellre vill satsa på en slags sardinmetod. Med bland annat överinskrivningar och förlorad rätt till barnomsorgsplats vid föräldraledighet. Om dessa planer sätts i verket gör sig den politiska majoriteten skyldig till ett svek mot de gotländska barnfamiljerna, skriver Socialdemokratiska Gotlands Folkblad. Och i en insändare i Gotlands Allehanda idag av Leif Jakobsson kommenteras valet i kommunfullmäktige i måndags angående minnesmonument över Olof Palme. I mina ögon är ni alla politiker som inte röstade på Erik Olsson och de flesta gotlänningarnas förslag värda noll. De politiker som röstade på Erik Olsson, ni har fortfarande gotlänningarnas förtroende, tror jag, skriver Leif Jakobsson. Nej, alla ni politiker, om jag fick skulle jag utlysa en tävling för oss gotlänningar om vilken politiker som borde ta sitt pick och pack och dra, avslutar han sin insändare. Och med det så har vi kommit fram till vädret. För årstiden varm och fuktig luft täcker Gotland. I samband därmed är det på morgonen disigt och dimmigt och väder på de flesta håll. Fram på dagen lättar dock troligen molntäcket, åtminstone på västra Gotland. Med solens hjälp stiger temperaturen till omkring 13 grader, något lägre vid östra kusten. Vinden blir måttlig till frisk sydostlig. Sjöprognos sydost 5-8 meter per sekund, dis eller dimma. Och det var Gotlands nytt. Radio Gotland. Den som alla kommer tro. Du Flaps, vad ska vi hitta på? Vet inte, hitta på något. Jättekul. Okej, så vad gör vi då? Vet inte, hit på något. Ja, hit på något, det är vad vi ska göra här. Joakim Åstrand heter jag och jag ska sitta här och prata med hjälp av er där hemma om ni vill. Ring till mig 79510, gör ni då. Vi ska bjuda på en hel del saker fram till klockan 10 då jag har mitt pass. Men jag tänkte vi skulle sätta fart. Vi kan väl göra det med den här låten.